God eftermiddag allihopa och varmt välkomna till Combitechs webbinar CMMC praktiska erfarenheter och lessons learned. Jag heter Emma Steven och kommer agera moderator idag. Webbinariet syftar till att ge en första inblick i CMMC och i interimsreglerna. Vi kommer få en förståelse för vad är CMMC, vad avses när man pratar om interimsregler. Och hur kan man börja med arbetet om man är berörd av dessa krav? Talare idag är två av mina duktiga kollegor, Thomas Jansson och Magnus Kåreda. Båda har arbetat inom cybersäkerhetsområdet i många år. De har lång erfarenhet av att jobba med cybersäkerhet och compliance på olika nivåer i en organisation och inom olika branscher. På senare tid har de båda genomfört CMMC-uppdrag hos våra kunder och idag ska vi få lyssna på deras erfarenheter och kunskap kopplat till detta området, vilket vi tycker är jättekul. Och agendan ser ut så här. Introduktion, det är där vi är nu. Bakgrund, modellen. Sen tar vi en paus på 5 minuter ungefär mitt i och sträcker benen och hämtar kaffe. Sen fortsätter vi med genomförande. Lite grann hur ser vi på framtiden kopplat till detta område. Och sen i slutet svarar vi på frågor. Och ni är välkomna att ställa frågorna i chatten under hela presentationerna. Och så samlar vi till sist och svarar på dem allihopa. Då lämnar jag med varm hand över till Magnus som ska börja med bakgrund. Tack Anna. Det ska vi göra. Kul att så många ville lyssna in hos oss kring området CMMC. Ett hett område har diskuterats mycket de senaste åren och som sagt, det finns en hel del att prata om så att vi hoppar rakt in i bakgrunden. CMMC, Cybersecurity Maturity Model Certification. Med maturity understruket just för att trycka på att den här modellen till skillnad mot många andra modeller har en inbyggd mognadsmätning i sig. Det finns ju en hel del standarder, en hel del ramverk som kravställer funktionell cybersäkerhet. Men det är en av de få och första som faktiskt har en mognadsmodell inbyggd i sig. Det som kommer här nu under bakgrundsområdet, det är säkert bekant för de flesta av er, men har vi någon som är hyggligt ny in på CMMC-området så kommer en introduktion. Den är ganska grundläggande, men jag hoppas att ni som har varit med och tittat in på det här ett tag har lite överseende med det. Syftet med ramverket det är att sätta och säkerställa en rimlig hygien på cybersäkerhet. Vi pratar alltså ingen fantastisk nivå här. Det är inte internationsstater vi pratar om utan en rimlig hygien på cybersäkerhet helt enkelt. Vi pratar heller inte försvar, skydd av nationell sekretess eller försvarssekretess som vi kanske pratar om i Sverige utan det här är öppen information, kontrollerad information, känslig information. Men fortfarande inte någon form av, det är ingen nationell sekretess involverat i det här. En grundtanke det är att sluta upp att se säkerhet som en parameter bland andra parametrar när man utvärderar och när man gör upphandlingar. Hela CMMC har sin grund i upphandlingen och är väldigt upphandlingsdrivet. Att sluta titta på säkerhet som en parameter man väljer på och istället se cybersäkerhet som ett grundfundament. Det är pelaren, botten, plattformen som helheten ska stå på och när den plattformen är säkerställd då kan vi titta på andra parametrar som kostnader och tidplan och förmågor och sådana saker. Men först gäller det att bevisa att man faktiskt har en tillräckligt god cybersäkerhet. Och i och med CMMC och mognadsmätningen så kommer också kravet på tredjepartscertifiering. Det här är inte längre jag själv som säger att jag uppfyller kraven utan någon annan oberoende ska göra en granskning och certifiera att jag sköter mig faktiskt. Jag har en tillräckligt bra nivå på min säkerhet.
Hela det CMMC det är drivet idag av Department of Defense, specifikt Office of Undersecretary of Defense for Acquisitions and Sustainment. Alltså igen, vi är i upphandlingsområdet till för att säkerställa en bra nivå på säkerhet när vi pratar upphandling av förmågor och tjänster. I första hand åt det amerikanska försvaret. Det här är lite grann av förkortningarnas paradis. Jag har lagt in ett antal av de förkortningar vi säkerligen kommer snubbla på under den här 1,5 timmen. Jag tänker inte gå igenom alla förkortningar på den här bilden, för då har vi göra alldeles för lång tid med det. Men några ska jag slå ner på, och det är de som är feltmarkerade och kursiva. De andra finns sammanställt och uttytt i det utskick ni kommer få efter webbinariet sen. CMMC har redan tagit, så det hoppar jag över. Nästa centrala begrepp det är det med CUI och FCI. Eller Controlled Unclassified Information eller Federal Contract Information. Och mer exakt vad det är, det återkommer vi till sen. Men enkelt kan man säga att känslig skyddsvärd information, oklassad information, det är CUI. Kontraktsrelaterad, uppdragsrelaterad information, det är FCI. FAR, DFARS. FAR, Federal Acquisition Regulation, det är ramverket för offentlig upphandling i USA, enkelt uttryckt. Och DFARS, det står för Defense Federal Acquisition Regulation Supplement, alltså tillägg för försvarsupphandlingar. Det är här vi har grunden i hela säkerhetskravställningen kan man säga. Det som säger att vi ska möta de här säkerhetskraven och de ska bevisas på olika sätt. Det är klausuler i de här ramverken som kommer att stå i de upphandlingar och RFI och RFP:er som skickas ut från DOD. Andra centrala saker som vi kommer att prata om är SPRS, Supplier Performance Risk System, vilket är en databas där alla leverantörer till DOD ska registrera sig. Och idag har DOD uppskattningsvis någonstans 300 000 företag i sin databas, eller Defense Industrial Base. Alla de som levererar ska vara registrerade i SPRS. Där ska man registrera sig med en poäng i hur man uppfyller det säkerhetsramverk som vi kommer tillbaka till lite senare. Och för att kunna räkna fram den poängen så måste man ha en SSP eller en System Security Plan. Alltså ett dokument som beskriver hur ens system ser ut där man hanterar CUI eller FCI. Uppfyller man inte alla kraven, då kan man ha en åtgärdsplan eller en Plan of Actions and Milestones för att hantera brister i kravuppfyllande. Som sagt, vi kommer säkerligen snubbla över de andra förkortningarna också, och vi får försöka ta dem och förklara dem när vi snubblar på dem. Kort tidsperspektiv, jag tänker inte gå igenom allt här, det är heller ingen ambition om en fullständig historisk redovisning, men man kan säga att det här med CUI, det har pratats om de senaste 10 åren, någonstans sedan 2010. Upphandlingsramverket FAR DFARS har uppdaterats och förändrats ett antal gånger. Nu senast DFARS i slutet på december 2019. Ett grundläggande ramverk, den grundläggande faktiska kraven för hantering av CUI, det hittar vi i någonting som heter NIST 800-171. Det är en standard för att, ja, som kravställer funktionella krav för att hantera CUI. Den kom i sin första version i slutet på 2015 och är nu uppe i en revision 2 som kom i början på mars 2020. Under 2019 så kom CMMC ut i sin första draft, och redan januari 2020 kom första versionen uppdateras till 1.02 som är den nu gällande versionen av CMMC. Samtidigt som man fortsatt vidareutveckla 1.71 och även kommit med tillägget 1.72 som hanterar tilläggskrav till 1.71.
I slutet på november 2020 kom interimsreglerna ut. De som ska hantera övergången från 171-baserade upphandlingar till CMMC-baserade upphandlingar. Jag kommer tillbaka lite mer till vad de interimsreglerna betyder sen, för de är ganska viktiga att ha koll på just nu. Det pågår just nu också att man har identifierat 14 system eller upphandlingar som blir piloter för CMMC-upphandlingar, så kallade 14 Pathfinder-projekt. Målsättningen är att det här ska vara fullt ut implementerat till 2026. Då ska alla upphandlingar som kommer ut från DOD vara kravställda via CMMC. Och fram tills dess så kommer det alltså vara en blandning av upphandlingar enligt CMMC-certifiering eller 171-kravuppfyllnad. Varför kommer det här nu och vad är brådskan? Som ni såg det, så har det hänt väldigt mycket på senare tid och det kommer förmodligen hända än mer, för det här är långt ifrån färdigbyggt. Ja, alltså det som driver på det här mycket, det är ju supply chain. Leverantörskedjan, den blir mer och mer komplex. Det outsourcas mer och mer och allt mer skyddsvärt ligger hos leverantörer i leverantörers nätverk, leverantörssystem, och det är molntjänster och det är underleverantörer i flera led och så vidare. Och hur har vi koll på helheten? Hur har vi kontroll på den skyddsvärda information som hanteras? Det här är svårt. Och tidigare ramverk som man har använt, 171 och andra, det har byggt på självskattningar, att jag som leverantör talar om hur väl jag uppfyller det här kravet, hur väl jag möter myndigheternas förväntningar. Och det har ju visat sig att ja, det har kanske varit en viss överoptimism i hur bra leverantörerna har skattat att man faktiskt har mött de här kraven. Det har varit ett antal uppmärksammade cyberintrång under de senare åren, och de här har ju inte minskat. Det är också så att DOD har lanserat en organisation som heter DCMA och en akkrediteringsorganisation som heter DIPCAC, som har börjat göra revisioner av hur man uppfyller 800-171-kraven, och de har hittat en hel del brister. De började titta hos de 15-tal största försvarsleverantörerna till amerikanska försvaret, och de klarar det här bra. De har en vana, de har jobbat med den här typen av regelverk ganska länge, så det var inga större problem. Men när de kom till mindre och medelstora leverantörer så visade sig ganska stora brister, avvikelser i hur man, från vad man påstår och vad man faktiskt gör. Och det är till och med så att det har förekommit några fall av false claim acts, alltså leverantörer har blivit stämda för att de har farit med osanning. Det man vill komma till med CMMC är en hotbaserad motståndskraft. Alltså man inser att man kan inte skydda all information på ett och samma sätt. One size does not fit all. Utan beroende på hur skyddsvärd information är och hur mycket man har och var man har det, så ska man ha en varierad skydds sätt att hantera det på. Den lägsta nivån i CMMC, den är riktad mot att hantera FCI, det vill säga kontraktsinformation. En ganska basal cyberhygiensnivå som egentligen inte ställer några större krav på mognader. Man gör cybersäkerhetsaktiviteter, men det är lite ad hoc-mässigt, det är inte så systematiskt. För att få hantera CUI, då måste du upp på nivå 3. Det är en ganska god cybersäkerhetsnivå, men det är egentligen det också är. Det är ingen raketforskning, det är inget extra allt. Det är avpassat för en hotbild som ligger någonstans. Kriminella aktivister, enklare organiserad brottslighet, men inte det vi börjar prata om mer avancerad brottslighet eller nationsstater. Det är tilläggskrav på det, och börjar vi dessutom sen då prata försvarssekretess, så är det ju ännu tyngre krav som kommer till det. Så att för att hantera CVI, då är det nivå 3,
en hanterad god cybersäkerhetsnivå. Någonstans kriminella hacktivister. Det är det man kan förvänta sig. DoD uppskattar att ungefär 60% av alla upphandlingar i framtiden som de kommer att göra, det kommer att stanna på nivå 1, det vill säga bara omfatta FCI. De högre nivåerna här, nivå 4, nivå 5, det är förmodligen några få procent av upphandlingarna som kommer hamna där. Resten kommer alltså ligga på nivå 3 uppskattningsvis. Certifiering, för att nämna lite grann om det, hur kommer det gå till? Det finns en organisation som heter CMMCAB. Det är en icke-vinstdrivande organisation som lyder delvis under DoD och delvis har en styrelse av DoD-externa ledamöter också. Just för att säkerställa att den är oberoende och icke-vinstdrivande. De etablerar det de kallar för ekosystem. Det här ekosystemet ska ta hand om certifieringarna och genomföra certifieringarna. I ekosystemet finns det lite olika roller. Man kan vara en organisation som söker certifiering. Det benämner man för OSC. Man sätter upp ett system med certifierade tredjepartsrevisorer. En sån revisor tillhör en organisation som kallas för C3PAO eller Certified Third Party Accreditation Organization, Assessment Organization. Det är de tre huvudsakliga rollerna tillsammans med den som upphandlar systemet förstås då, som ingår i det här ekosystemet som kravställer att säkerheten blir oberoende utvärderat. Det finns en fjärde roll, jag har valt att lägga den under lite sträckat, och det är registrerade utövare, det är organisationer och individer som inte är certifierade för att genomföra revisioner men väl visat sin duglighet och kunskap inom området. Typiskt konsulter som hjälper OSI:er att bli certifierade. CMMC-certifiering omfattar hela leverantörskedjan från huvudleverantörer och neråt. Speciellt gäller ju detta om man hanterar CUI. Alla underleverantörer i hela leverantörskedjan måste nödvändigtvis inte ha samma CMMC-nivå. Om jag har CUI, då ska jag ha nivå 3. Har jag underleverantörer och jag inte strömmar ner CUI till min underleverantör, då måste inte underleverantören ha nå nivå 3. Men däremot nivå 1. Det är ungefär så man resonerar. För att kunna tilldelas ett kontrakt kommer du att vara tvingad att ha ett certifikat till den nivån som anges i upphandlingen. Du kommer att få kunna svara på en upphandling, ta del i en RFI eller en RFP, men när det väl kommer till kontraktstilldelning och du inte har presenterat ett certifikat till rätt nivå, då blir ditt anbud diskvalificerat. Vidare så är man ganska svart eller vit i den här certifieringen. Det är 100% kravfyllnad som gäller för alla de kraven som vi kommer tillbaka till. Det finns sätt att hantera avvikelser genom det här med godkända åtgärdsplaner, POAMs. Men de måste då godkännas av assessorn, revisorerna och DoD också. Just nu så har vi interimsreglerna. De här tre interimsreglerna, de säger egentligen tre saker. Dels, du som anbudsgivare måste finnas i SPRS för att vara med i loopen. Du ska ange din poängberäkning i den här databasen. Du ska följa en utvärderingsmetodik som DoD har tagit fram och kravställt. Och från och med slut på september 2020 fram till september 2025 så kommer det att komma ut upphandlingar i allt ökande grad som ställer krav på CMMC-certifiering, men det kommer också att finnas 171 baserade upphandlingar. Så det här kommer vara en övergångsfas här under ett antal år nu då. Hur berörs jag av det här då? Jag har ett enkelt sätt att börja få lite koll på det. Det är att ställa sig de här två frågorna. Har jag själv ett kontrakt med DoD? Eller levererar jag till någon som i sin tur har kontrakt med DoD? Det är någon av de här båda klausulerna finns med.
sparklausulen och delfasklausulen. Är svaret nej på det här? Det gör jag inte. Ah, då kan jag nog slappna av. Då är sannolikheten ganska låg att jag har CUI eller FCI. Är svaret ja på någon av de här, då har jag ett antal frågeställningar jag behöver ta tag i. Vad har jag för något? Var har jag det? Hur jobbar jag med det? Hur skyddar jag det? Och när måste jag vara certifierad? Och för att hjälpa till och guida oss här så lämnar jag nu över till min kollega Thomas som ska börja lotsa oss i hur gör jag nu? Varsågod Thomas. Tack Magnus. Ja, då ska jag prata lite grann om själva modellen som sådan, CMMC-modellen. Det kommer bli lite repetition naturligtvis och Magnus har varit inne och tullat lite grann på vissa delar. Men vi börjar från början. Den här CMMC-modellen har sitt ursprung ifrån CMMI-modellen, om man känner till den, som är en modell för systemutveckling eller programvaruutveckling. Det vill säga det är en mognadsmodell i 5 nivåer. Den fokuserar just på mognad. Hur pass mogen är en organisation då? Och i det här fallet så mäts mognaden inte mot hur effektiv man är utan hur pass säkert man uppfyller de här olika nivåerna. Den har tredjepartscertifiering som Magnus pratade om tidigare. Det vill säga att det är ingen självskattning som gäller. Och den är väldigt binär i sin natur. Det vill säga det är 100% kravuppfyllnad som gäller. Det finns inte någonting mitt emellan. Man kan naturligtvis uppfylla ett krav genom att säga att det inte är applicable på grund av att vi kanske inte har trådlösa nätverk. Men då uppfylls det genom att man får skriva då att vi berörs inte av den här anledningen. Då måste det godkännas. Det ska godkännas då av en revisor om man genomför en certifiering. Och i slutändan så ska det godkännas av DOD eller Department of Defense. Som jag sagt lite innan, det är krav för nya affärer mot DOD eller kopplat mot DOD. Om man hanterar FCI eller CUI. Det gäller från 1 oktober 2025. Annars är man inte ens med i upphandlingen. Och tittar man nu in i det här lite grann då, så inkluderar eller täcks den upp av väldigt många olika standarder. Så att det finns en mix av standarder och jag tänkte vi skulle titta lite grann på det. Och den har ju sitt ursprung i någon mening vad det gäller från DOD då, att man har jobbat länge med NIST, den som heter NIST 853. Och ur den då så har man en delmängd där. Har man sagt att ja men, CMMC ska täcka lite mer någonting men inte hela NIST 853. Och eftersom det har sin grund då i den här moderated nivån ur NIST 853 så plockade man ut det efter ett tag och sa att vi skapar en ny standard kring det som heter då 800-171. Och det är det som då kopplar mot de här DFARS-reglerna, det vi pratade om innan, de här övergångsreglerna bland annat. Men just CMMC, där har man lagt till lite mer saker. Man har sneglat lite grann på CERT-RMM, alltså Resilience Management-modellen. Och det är ju framförallt lite mer processdelar som man har tittat på där. Man kommer även hitta en del om NIST 800-172, det vill säga påbyggnaden av 171. Det blir ju mer när man kommer upp i högre nivåer då än nivå 3. Man kommer även känna igen en del från SIS-kontrollerna. Det är ju 20 stycken SIS-kontroller som ingår. Delar av det ingår i det som är CMMC. Sist men inte minst då, naturligtvis hittar vi ISO 27000 i det här. Så att det är ett axblock av olika standarder och man kommer upptäcka referenser till flera av de här standarderna, specifika referenser till vissa krav. Vi kommer se det ett exempel längre fram. Och en fråga man kan ställa sig här nu då. Säg att jag är ju ISO 27000 certifierad. Hur går det då? Hur står det här i relation till varandra? Och det finns, det här måste man gräva betydligt djupare i och in och titta. Men det här är en grov tidslinje kan man säga. En linje från att säga att man har väldigt skakig struktur till någon form av modern, mogen struktur. Till en väldigt robust struktur i sina system. Och någonstans här hittar vi då NIST 800-171. Och som man ser så ISO 27002 ligger ju faktiskt till vänster om den. Så det är en del jobb även med det. Där måste man gå in och titta vad man själv har gjort och hur man då bygger vidare. Så det var lite kort om standarderna. Om vi tittar på mognadsmodellen igen då. Det är ju som sagt var 5 nivåer. Nivå 1 till och med 5.
Och den är indelad också i två delar, där man säger att man har processdel och vi har en practices-del, alltså teknikdel. Och det är lätt att bli väldigt, väldigt teknikfokuserad, orienterad och sätta igång och jobba med teknik. Och man kan säga att på nivå 1 så säger det är basal eller någon form av basic syrehygien. Om man tittar på processsidan där så säger man också att det ska på något sätt ske. Alltså någon form av ad hoc, det ska genomföras. Den behöver inte genomföras strukturerat, men saker och ting som man gör ska göras, eller som man bör göra ska göras. Sen när man kommer upp på nivå 2 som egentligen är en interimsnivå för att sen ta sig upp till nivå 3. För nivå 2 är bara till för ett delsteg att komma upp till nivå 3 som ju då hanteras CUI. Då börjar man dokumentera för att sen på nivå 3 komma upp då till att då är processer på plats, då funkar saker och ting och man mäter ju mognad. Så att, vad innebär då processmognad? Ja, det är ju i någon mening den utsträckning som man faktiskt jobbar naturligt efter de processerna och metoderna. Det är en integrerad del i sin verksamhet. Det finns massa fina engelska ord, det är ingrained och institutionalized och så vidare. Men vi brukar väl på svenska säga att någonting sitter i väggarna och det är dit man måste komma. Vilket innebär att det här är någonting som man då måste tänka på tidigt. Har man inte en processorienterad organisation idag inom IT, då är det läge att börja fundera på det ganska tidigt. Nivå 4 sen, det är mer proaktivt. Vi har pratat lite grann om vilken typ av aktör som skulle kunna vara aktuell där att försöka ge sig på oss. Då börjar man mäta sig själv och börjar faktiskt kontrollera och se vad man gör. Efterlever man det här? Och på nivå 5 då, precis som CMMI-modellen är, då är man självlärande organisation. Man korrigerar sig själv hela tiden. Man är ganska optimal och man har ett avancerat skydd där då. Kort lite grann om de 5 olika modellerna. Om vi sen tittar lite grann på den här trappan som Magnus visade innan, de här 5 nivåerna, så har jag också naturligtvis en sån trappa här då. Men den visar lite mer vad är det för krav och hur påverkas vi nu av det här. Och som vi sa, nivå 1, det är basal cybersäkerhet, det hanterar FCI, alltså kontraktsinformation. Då är det 17 krav som man ska uppfylla ifrån NIST och det är NIST 800-171 och det berör ett antal domäner, vi kommer visa det sen. Sen hoppar vi upp på nivå 2 som är delsteg då, som jag pratade om tidigare här. Då lägger vi på 48 krav ifrån 800-171. Men sen tillkommer även 7 stycken CMMC-krav. De är alltså nya krav som har dykt upp som inte kommer från NIST. Och sen när vi kommer upp på nivå 3, när vi börjar då närma oss den nivån där vi faktiskt får hantera CUI, då lägger vi på ytterligare 45 krav och då har vi faktiskt uppfyllt alla, eller då har vi alla 110 krav som NIST 800-171 pratar om, plus totalt 20 stycken nya CMMC-krav. Så att då har man en bra cybersäkerhet, god cybersäkerhet, långt ifrån top notch som Magnus sa tidigare, utan det är tillräckligt bra cybersäkerhet för att faktiskt få hantera CVI-information. När man sen kommer upp på proactive och aggressive eller nivå 4 och 5, då lägger man på flera krav och då kommer kraven mestadels då ifrån det som är NIST 800-172, det vill säga den här påbyggnaden. Det tillkommer även ungefär 15 i första steget och plus ytterligare 11 steg eller 11 krav i sista steget som är då ytterligare, nu ska jag uttrycka mig, jobbiga krav. Det är hög säkerhet på den. Det som är viktigt att tänka på i den här modellen eller i det här trappsteget här, att den är ackumulativ. Det vill säga alla krav som gäller för nivå 1 gäller även för nivå 2 och 3 och 4 och 5. Så man lägger hela tiden på, man adderar på, där har plustecknet. Så att nivå 3 igen, om man siktar på det, det är totalt sett 130 krav som ska uppfyllas. Sen kikar in lite grann då på hur CMMC är uppbyggt med domäner och processer och förmågor, så kan man säga att CMMC består av 17 stycken domäner. Det är 17 olika domäner. Vi kommer visa dem senare och se lite grann hur det slår på de olika nivåerna. Varje domän har kopplat processer till. Och det är ju 5 nivåer, så, men i praktiken så blir det ju 4 nivåer eftersom på nivå 1 mäter man inte processmognad.
Varje domän har sedan nedbrutet då till ett antal capabilities eller förmågor på svenska. Och de kan spänna över alla de här fem områdena. Så man kan ha en förmåga som spänner över kanske nivå 1, 2, 3 och 4 eller hela vägen upp. Varje förmåga sen då så finns det spårat eller nedbrutet ett antal krav. Och det är totalt sett 171 krav i just CMMC-modellen. Och det finns då krav också på de olika nivåerna för att säkra upp det rent tekniska. Och för att visa ett litet exempel på hur det kan se ut, det finns ju en uppsjö med dokument, vi kommer referera till det och vi kommer även ha ett antal länkar med material som går ut efteråt där man kan gå in och titta om man inte har sett det innan. Så ett exempel här då är från Access Control, AC-domänen. Den har fyra stycken förmågor, eller capabilities. Och om man tar den första förmågan där då, att man ska etablera systemaccesskrav. Så kan man sedan gå in och titta då när man listar alla de här, när man går in i dokument och tittar på de här kravlistorna så ser man igen. Vi ser på Access Control, AC. Vi ser vilken förmåga det är, den heter C001. Etablera systemaccesskrav. Och då finns det i just det här fallet, i det här exemplet, så finns det då det som heter AC1001 och AC2005. Och då ser man ju ganska snart att AC hittar man ifrån domänen. Den första talar om vilken nivå det handlar om, alltså 1 eller 2. Och sen kommer ett löpnummer som löper genom alla krav. Här ser man också på det som heter då AC1001 exempelvis att nedanför själva kravtexten så kommer det referenser till flera olika standarder eller kravmängder. Lite kort om den spårbarheten. Det finns väldigt bra dokument kring det här. Om vi sedan tittar lite grann på de här domänerna. Vi sa att vi har 17 domäner. Det finns kanske inte världens tydligaste bild, ser jag. Men Access Control, Asset Management, ja, ni kan läsa själva. Det är 17 stycken. Om vi sedan då lägger på nivå 1. Vad är det handlar om på nivå 1? För det var 17 krav. Ja, det är 6 stycken domäner som berörs. Och man kan ju säga lite sammanfattningsvis att det handlar om att ha koll på användare, gränsytor och kommunikation. Och gränsytor även då externa medier i form av USB-minnen eller så vidare. Och vad det gäller användare och kontroll så är det fysiskt som digitalt. Man ska även ha koll på sin fysiska säkerhet här. Om vi hoppar vidare till nivå 3. Ja, då är vi uppe på CUI-nivån. Man är uppe på en bra cyberhygien. Med mer eller mindre fokus på alla de här domänerna, alla 17 domänerna. Och då är vi uppe i 130 krav. Nivå 4, vi lägger på ytterligare 26 krav. Det ökar, alltså ett utökat skydd. Det är bättre övervakning och kontroll. Vi börjar mäta oss själva och se hur det går. I här ligger också exempelvis en 24/7 SOC, alltså en Security Operations Center, en övervakningscentral ur ett säkerhetsperspektiv. Så man genomför kontroller och man börjar mäta sig själv. Och sen sist men inte minst så har vi nivå 5. Då är det alla 171 krav som gäller. Och här jobbar man ju väldigt proaktivt med en mycket bättre förmåga att kunna agera utifrån intrång. Man har ett bra skydd mot statsaktörer eller APT och Advanced Persistent Threats. Och man jobbar även då som utifrån den här CMMI-modellen, det vill säga man jobbar med ständig förbättring av processer och arbetssätt. Man mäter sig själv men man tar även lärdom och förändrar. Det var lite kort om just kopplingen då till de olika domänerna och nivåerna. Som ni märker så hoppar jag över nivå 2 för att det är ju bara ett delsteg upp till nivå 3. Man assessar eller man akkrediterar sig inte eller man tar inte ut en revisor och tittar och ser om man uppnår nivå 2 utan det är nivå 3 man siktar på då. Tänkte vi skulle prata lite mer om de här olika informationsklasserna och det är där det brukar bli väldigt intressant. FCI-klassad information, vad är det? Ja, det står ju för Federal Contract Information som vi har sett tidigare och det kravställs ju då av FAR. Det är CMMC-nivå 1 som gäller, som jag sagt tidigare. Och det gäller ju för system som hanterar, lagrar eller kommunicerar kontraktsinformation. Och när vi pratar system här och det är mycket fokus på informationen. Det kan mycket väl vara så att man har all den här kontraktsinformationen på papper. Då behöver jag inte bekymra mig om mina IT-system. Då kan jag få något applicable på en hel del av de kraven.
Så att det är informationen man fokuserar på i den form man får information, och det gäller för CUI också. Så vad är då kontraktsinformation? Ja, det är information som i någon mening har genererats eller tillhandahålls av DOD, eller om jag har fått av min, om jag är underleverantör, om jag har fått det från min huvudkontraktör. Som hanterar då upphandling av någon typ av utveckling eller hanterar någon leverans av en produkt eller tjänst. Det gäller naturligtvis inte för den information som är öppen. Om man har öppen information på sin hemsida, det är fasta priser, det är fasta vad det nu kan vara, kortsprodukter. Och det gäller heller inte för den information som krävs för att kunna genomföra en kontraktsbetalning. Annars vore det lite synd, kan jag tycka. Så FCI, det är inte så jättekonstigt. Vi ska hoppa in lite grann på det som brukar sätta myr i huvudet på många, inklusive mig själv. Det vill säga CUI. Vad är CUI-information? Ja, det står ju också för, eller det står för Control and Classified Information, och det är DFARS som kravställer, och det är nivå 3. Här börjar också, den här flödar neråt, den kravuppfyllnaden, den flödar neråt till underleverantörer, förutsatt då att underleverantören får ta del av någon typ av CUI-information. Och på liknande sätt, den del av ett system som hanterar CUI, och det är ju naturligtvis inte försvarssekretess då, eller kontrollerad, men det som man tidigare kallade för kontrollerad teknisk information, eller CUI då, så är det samma sak. Det är den delen av systemet, om det är ett IT-system, kanske den delen som hanterar, eller om det är papper och penna. Vad kan då CUI-information vara? Ja, här kan man ju läsa sig galen på juridisk text, men information som tillhandahålls av DOD och som finns då beskrivet även i det här NARA-registret. NARA-registret, det är ett register som man kan gå in. Jag har en länk med där. Man går in och där man definierar olika inom olika områden. Och exempelvis så finns det finns 20 områden inom NARA, och defense är ett område, men det kan även vara exportkontroll eller privacy som de definierar. Det vill säga våran GDPR och så vidare, och exportkontroll. Och också då, den här informationen kräver skydd eller spridningskontroll. Och eller att den finns identifierad som uttryckligen CUI i kontraktet, vad det är för information. Det är egentligen den enkla biten. Den som blir lite trickig och lite svår, och det är här man måste börja ha bra kontroll, det är ju den tekniska informationen då som man själv förädlar. I regel förädlar man en information eller en tjänst, så att man förädlar den informationen som då relateras till det som från grunden var definierat CUI. Då skapar vi CUI. Då skapar jag själv den informationen. På liknande sätt som för FCI så gäller det naturligtvis inte för då öppen information som publiceras utan restriktion, alltså kortsprodukter. Det är värt att tänka på här att om man har en kortsprodukt så kan det mycket väl vara så att man gör förändringar på den, då blir det CUI. Vad skulle kunna vara som ett exempel? Ja, exekverbar kod, datatabeller, identitetsmärkningar, tekniska rapporter, men det kan även vara identitets, att man har identitet från någon vad det gäller då privacy-delen. Men det här är mer tekniskt orienterat. Avslutningsvis innan vi går på fika så tänkte jag bara prata lite om skillnaden då mellan FCI och CUI i en liten minisammanfattning här. Man kan väl säga att generellt FAR är mindre besvärlig. Det är regelenklare. En normalt moget företag med någon typ av IT-lösning idag på plats uppfyller i regel FAR-kraven. Sen kanske man inte uppfyller det hela vägen ut så att man behöver komplettera på ett visst antal klienter eller användare, vad det nu kan vara. Men man har i regel de här sakerna redan på plats. Om man tittar på DFARS, då CUI-nivå eller CUI-information nivå 3, så kommer ju hela kravuppfyllnaden för NIST 871. Pratar även väldigt mycket, det är mycket fokus på just incidenthantering. Man ska rapportera incidenter inom 72 timmar. Man måste ge bättre insyn till DOD i händelse av en incident. Det är striktare regler kring hantering av den datan som eventuellt förloras. Och även då kopplat till mer forensiska analyser kring. Det är mer root cause-analyser. Och avslutningsvis då, varken FAR eller DFARS gäller ju för då kommersiella kortsprodukter. Så en ren kortsprodukt, då bör man inte bekymra sig över det här. Ja, då har vi gått igenom lite grann bakgrunden och lite grann själva modellen som sådant. Ska vi titta lite grann på själva genomförandet. Om man tittar på CMMC AB, de har väldigt mycket bra information. Så har de tagit fram en modell, en 10-stegsmodell.
hur man tar sig då från början till certifikat i handen. Och det finns, ja, vad ska man säga, ja, vi pratade ju tidigare om det här att det finns 14 stycken identifierade upphandlingar nu då, som man håller på att testa den här modellen. Men man kan väl säga att steg ett är att förstå kravbilden. Steg två, skopa in, vad gäller det? Är det delar av mitt nät eller delar av min miljö? Är det delar av min organisation? Och sen steg tre, det är att faktiskt ta ett beslut kring den nivån jag ska uppnå. Steg fyra sen, den kan man säga, den är optional, men här handlar det om man tidigt ska ta kontakt med en kanske en oberoende professionals utanför eller en revisor, en C3P från C3PO-organisationen och faktiskt ha en dialog innan och under resans gång som man gör själv då. Sen kommer vi till steg fem och det är där det stora jobbet ligger med att identifiera alla gap man har och faktiskt åtgärda alla gap. Och sen ser vi ett litet streck i bilden och det symboliserar att fram till och med nivå eller till steg fem här där, ja, då är det faktiskt ens eget jobb som gäller mycket. Efter steg fem, då handlar det mer om revisorns jobb, det vill säga man tar kontakt med någon formell revisor på CMMC AB, Marketplace, eller om man har någon annan kontakt. Man genomför då en audit eller en kontroll av den tänkta nivån. Nu är det väl troligtvis så att de kanske hittar en del saker. Man kan, det kan vara lite nyanser på saker och ting. Att man får en del findings som man måste åtgärda. Då har man formellt 90 dagar på sig efter att revisorn är klar att åtgärda de problemen eller de justeringarna. Och efter det då så lämnar man in det materialet, en förändring. Och har allting gått bra så långt och så i sista steget, då får man faktiskt sitt CMMC-certifikat. Och det är giltigt i 3 år. Även den här modellen, eller bilder och så vidare, finns att följa länken om man vill det. Så om vi hoppar in lite grann, vi tänker kort beskriva de här 5 första. Nivå 1, förstå kravbilden. Ja, läsa kraven. Kanske inte någon raketforskning i sig, men det är en ganska diger massa att läsa igenom och det är bra. Det är bra att skapa en förståelse och ett syfte med själva kravbilden. Vad är det man vill uppnå? Vad är intentionen bakom det? Det finns också ett antal relevanta såna här CMMC assessment guider i dagsläget för nivå 1 och för nivå 3. Att läsa igenom och titta i, och det är en ganska handfast guide som hjälper en igenom allt jobb som behöver göras. Det kommer säkerligen ut guider för nivå 4 och 5 också. Sen är det också dags att börja fundera på en plan så tidigt som möjligt. Någon typ av plan för det här genomförandet. I det här seminariet så har vi valt att exemplifiera från det som heter CMMC Kill Chain som är en helt öppen plan eller en strategi för hur man ska gå tillväga. Kommer visa den lite mer sen. Och det är en helt öppen, man får använda den. Den ligger på en hemsida som vi också refererar till på Compliance Forge. Vad är viktigt att tänka på i första steget? Ja, jag har sagt det tidigare, det här med processmognad, det mäts faktiskt. Så det är viktigt att få in ett strukturerat arbetssätt tidigt i sin verksamhet. Vilket i praktiken innebär teknik är teknik, det kan man jobba på med. Men det här är att förändra människors arbetssätt. Det är mycket av en förändringsresa så det är bra att börja tidigt med det. Man börjar parallellt med det om man nu siktar på nivå över 1. Också viktigt att tänka på att alla krav ska uppfyllas. Det är inte okej med lite grann. Utan alla krav måste mötas på något sätt. Och det kan vara att det inte är tillämpbart. Det vill säga att man behöver ha ett avsteg från det. Då ska det godkännas. En annan sak att tänka på också är att alla IT-kraven här gäller för hela IT-miljön som omfattas. Det vill säga, har man nu ett antal klienter som man ska ha kontroll på, och man har kontroll på allihopa utan 2 av 500, då är det inte uppfyllt. Man måste ha uppfyllningen på 100% inom respektive krav på hela den miljö man har. Och det är väl oftast här man kanske behöver komplettera en del vad det gäller just på nivå 1, det vill säga vi har våra saker på plats men vi kanske har en hel del någon utrustning någonstans där man kanske loggar in med något gemensamt lösenord eller vad det nu kan vara, så måste man titta över helheten. Så det är första steget, förstå kravbilden, viktigt. Om vi hoppar in på steg 2, identifiera omfattningen. Det är också ett ganska stort steg egentligen.
Vi har ju två nivåer i dagsläget. Det är nivå 1 eller nivå 3, det vill säga FCI eller CUI. Vad är det som omfattas? Hur ser mina kontrakt ut? En klok man sa till mig att hela 100% av CMMC handlar i grund och botten om att 25% är krav, 25% är processer och 50% är övrigt. Det vill säga allt möjligt runt omkring. En viktig del är just det med kontrakten. Hur ser mina kontrakt ut? Har jag kontrakt direkt med DOD? Eller är jag en underleverantör? Jag har någon annan som har kontrakt med DOD. Ta kontakt med dem. Kolla, se hur ser det ut. Pekar man på DFARS 7012 som Magnus pratade om tidigt, då drabbas man eller då påverkas man av de här interimsreglerna. Då är det nog dags att göra väldigt, väldigt mycket väldigt snabbt. En annan sak att fundera på också, det är vilka produkter som det här gäller. Det kan ju vara så att jag i mitt företag har ganska många produkter i mitt produktportfölj. Men det är bara en produkt som det här handlar om. Och kan man då isolera det på något sätt? Hur ser min verksamhet ut? Är det en stor eller liten verksamhet? En väldigt stor koncern, det får en stor påverkan naturligtvis, medan Kalles svets med 3 stycken datorer och 5 personer går det mycket enklare för. Så vill säga, har vi flera affärsenheter eller har vi underleverantörer, det är också någonting vi måste ha kontroll på. En annan sak som man kanske inte tänker på, men det är just den här utvecklingsprocessen. Hur förädlar vi den här produkten eller tjänsten? Och det är för att kunna identifiera var någonstans skapar vi eller genererar vi CUI-information. Så det är viktigt. Det går en hel del tid till att gå igenom och se hur man jobbar i sin verksamhet. En annan sak också att fundera på, det är ju hur framtiden ser ut. Kommande affärer. Har jag en affär idag som jag berörs av det här? Men det kanske egentligen var ett litet sidospår. Vi tänker inte fortsätta i den riktningen längre fram. Ja, då kanske räcker att man slutar här. Vi behöver inte gå vidare. Men det kan ju också vara att man siktar på att man vill komma lite högre i näringskedjan. Men man vill bredda sin produktportfölj. Och man vill utöka med kommande affärer som man vet kommer att beröras av CUI. Så att i det här steget så är det väldigt viktigt att börja identifiera FCI och CUI-flöden med någon form av informationsflödesdiagram. Det är också viktigt att ha kontroll på sin nätverkskarta. Hur ser mitt nätverk ut? Hur sitter det ihop? Och till det naturligtvis då någon form av inventarie eller CMDB brukar man prata om ibland. Så fundera på det, fundera på arbetssätt och IT-arkitektur. Det är en hel del att fundera på i steg 2 när man ska skopa in det här. Och då tänkte jag att vi skulle hoppa in lite grann på den här killchain-metoden. Och meningen är inte att ni ska se och läsa det här, utan det är mest för att få en helhetsbild på att det här är faktiskt från start till mål. Och den stora svansen är då när man täpper till, går igenom område för område, kompletterar eller installerar saker eller gör saker. Men jag tänkte att vi skulle hoppa in bara lite kort i de första delarna. Det första steget är just killchain-metoden. Det handlar egentligen om, som ruta 1, identifiera den CUI-information vi har, om vi har FCI. Det är det första steget. Nästa steg är då, man måste ha koll på sin informationsflöde. Hur flödar systemet eller informationen i systemet? Att man börjar göra en rudimentär informationsflödesmodell. Och den ska ju då naturligtvis börja med DOD eller om det är nu någon leverantör eller någon huvudkontraktör som jag har med underleverantör. Och 2B, ja det är ju CMDB, ha koll på inventarier och sen också då ha koll på det detaljerade nätverksdiagrammet. Börja få till det så man ser hur saker och ting hänger ihop. Sista steget i det här blocket är att man ska ha koll på sina underleverantörer. Har jag underleverantörer eller inte? Flödar information dit eller inte? Där får man mycket hjälp av sitt informationsflödesdiagram. Nästa steg i den här modellen, det är ju då att börja populera sin SSP som Magnus pratade om tidigt i början där. En System Security Plan. Man börjar fylla på den. Den är inte komplett då, men man börjar fylla på den. Man skapar även sin POAM om man nu inte tror att man är helt felfri. Där man fyller i de aktiviteter och de saker man behöver göra. Sen är steg 4 här, det är att börja fundera på den arkitektur man har. Skulle vi kunna förändra den på något sätt för att inte kontaminera hela miljön med CUI-information? Vi kanske kan kapsla någon del. Eller att vi plockar ut och gör på något sätt stryper ner storleken av den miljön som vi har där CUI flödar. Och det kan ju även då naturligtvis vara arbetssätt. Ska vi ändra arbetssätt på något sätt i det här? När man har koll på det, då
kommer vi till nästa steg. Då kan man, det handlar om då att identifiera den här CMMC-nivån som vi ska uppnå. Och här handlar det mycket om att ta ett formellt beslut. Och vad baserar man det på? Ja, man definitivt baserar man det på informationsklasserna, för det avgör ju vilken nivå jag måste upp till. Scopet får en stor betydelse. Är det nivå, hur stort scope eller hur litet scope vill jag göra? Vill jag göra en förändring av min IT-arkitektur eller förändring av arbetssätt? Det kommer att påverka när man ska gå och äska de här pengarna. Sen måste man också fundera på den här affärsstrategiska förmågan. Vill vi sikta på nivå 3, men vi vet idag att vi bara har till och med nivå 1 för att vi ser kommande kontrakt, då är det läge att ta höjd för det redan från början. Så vad är viktigt i det här steget sen? Ja, det är naturligtvis att förankra det här beslutet hos ledningen. Det kommer att behöva tillsättas både pengar och resurser för att genomföra det här. Det som har man nu jobbat med informationssäkerhet i olika former, i form av ISO-certifieringar eller någon annan standard att möta, så pratar man ju ofta om det här med sense of urgency. Man måste förstå vikten av att faktiskt implementera och nyttan, verksamhetsnyttan med det här. Vad är det som vi vill uppnå och har jag stöd ifrån ledningen, har jag dem med mig? För det kommer att bli, när man kör det här erfarenhetsmässigt, det kommer bli många om och men, fram och tillbaks, reduceringar, kostnader och så vidare. Det tror jag ni alla har varit med om. Så viktigt, försök ha med ledningen och säkerställ någon typ av sense of urgency. Och jobba mycket med kommunikation. Det är förändring i arbetssätt. Så att kommunicera är viktigt. Det var fram till och med steg 3. Då har vi steg 4 och 5 kvar. Och det kommer Magnus prata lite mer om. Så över till dig, Magnus. Tack, Thomas. Det här optionella steget, genomföra en förgranskning eller pre-assessment som CMMC AB säger. Det är ju ingenting man måste göra. Man måste göra en skattning, en självskattning, för annars kan man inte registrera sig i SPRS. Så det måste man göra. Men man måste ju inte ta hjälp av en extern part för att göra det. Man kan göra det själv. Däremot finns det ett antal klara fördelar och jag skulle säga att det är en väldigt stark rekommendation att göra det om man inte har jobbat med 171 revisioner eller liknande revisioner tidigare, så är det en stark rekommendation att ta hjälp av folk som har jobbat med den här typen av saker tidigare, därför att det är så lätt att bli hemmablind och både överskatta och underskatta, men kanske framförallt överskatta ens förmåga att uppfylla och möta de här kraven. De här kraven är ju alltid tolkningsbara och hur man kalibrerar sig inför en kommande revision är ju en viktig fråga att ta ställning till här, därför att är jag nära hur min framtida revisor kommer att tänka, då kommer jag kunna bygga bort mycket risker i mitt projekt framåt, det jag ska implementera och förbättra säkerhetsskyddet. Men när jag är långt ifrån, då blir det fler överraskningar och längre tid och mycket mera pengar. Så har jag inte den vanan själv, så en stark rekommendation att ta hjälp då. För det är också så, Thomas pratade nyss om att få med ledningen då, och enligt erfarenhet så är det ofta också en bra sak att ha hjälp av någon externt när man gör en analys och identifierar ett gap och börjar titta på vad behöver vi göra och hur mycket pengar kommer det här att tänkas kosta för att vi ska nå kravbilden. Är det här någonting vi säger själva för att vi vill passa på och få loss pengar för saker och ting vi har velat göra länge men inte fått? Eller är det så att det här måste vi faktiskt göra, annars så kommer vi inte att kunna fortsätta med de här affärerna framåt sen? Att få till den tyngden i argumentationen mot ledningen. Här kan en förgranskning med hjälp av en extern part hjälpa till ganska väsentligt. Det kan också vara så att en sån här registrerad utövare eller en revisor kan tipsa om hur andra har gjort som har varit i samma situation som ni är i. Hur kan man tänka? Hur ska man agera? Den skopningen som Thomas pratar om, att förstå
Hur kan vi begränsa omfattningen på IT-miljön som drabbas av det här? Där jag faktiskt måste möta alla kraven. Hur kan jag tänka? Hur kan jag agera? Det kan man få hjälp med. Igen, om man inte har gjort det här tidigare, starkt tips att faktiskt ta den hjälpen. Det lär löna sig i längden, även om det kan vara en kostnad för stunden. Vi har pratat rätt mycket om systemsäkerhetsplan och POAM, plan of action och milestones. Men vad är det egentligen? Vad innehåller det här? Det har vi inte nämnt så mycket om. Så jag tänker inte djupdyka i det, men i alla fall skicka med lite då. Det finns mallar, bra mallar, tillhandahållna från NIST. Man måste inte följa dem, absolut inte. Men det är klart att informationsinnehållet, det är ju det NIST förväntar sig att man har koll på och som kommer att användas som grund för revisionerna sen. Nu kommer jag att prata rätt mycket om 171 systemsäkerhetsplan och snart även om 171 granskningsmetodik. Det här hänger ihop interimsreglerna. Interimsreglerna pekar på 171 och 171 assessmentmetodiken. Och i grund och botten är det samma sak för CMMC när man kommer upp där. Det kommer tillkomma de här 20 kraven som Thomas pratar om, men metodmässigt så är det samma. Till väldigt stor del. En systemsäkerhetsplan i alla fall inleds med ett avsnitt med metadata runt systemet som är föremål för granskning eller revision eller certifiering. Vad heter systemet? Hur identifierar jag systemet? Hur äger systemet? Systemkategorisering? Hur kritiskt är systemet? Vad innehåller för olika typer av information? Är det CUI? Vilken typ av CUI innehåller annan information? Den typen av mer dimensionerande metadata helt enkelt som gör att jag kan unikt peka ut just det här systemet. Den delen som kan vara lite trasslig och som kan vara, om man inte tänker till från början, blir komplext är att beskriva systemmiljön. För här förväntas man ha en detaljerad beskrivning och bilder som beskriver hur systemet ser ut, hur samtliga gränsytor ser ut, sammankopplingar inom systemet mellan systemet och andra system och kritiska enheter, kärnenheter, key devices som man pratar om. Nyckelenheter på något sätt. Det här ska framgå av systembeskrivningen. Vidare ska man ha, som Thomas var inne på, en komplett och riktig sammanställning av alla hårdvaror och alla mjukvaror som används någonstans i systemet. Och systemet här, det är ju den delen av en IT-miljö där CUI eller FCI kan finnas. Vidare så ska man ha man ska uttala sig om hur man sköter underhåll och ägandeskap över tiden i miljön. Men just det här med detaljerad beskrivning och nätverkskartor och dataflödesdiagram för systemet, det är ju det som kommer vara hjärtat i bevisföringen sen när vi kommer till granskningen. Då. Men sista delen i systemsäkerhetsplanen det är att radda upp alla kraven. Alla kraven som finns i 171 eller då om det är CMMC ska man gå igenom och man ska beskriva noggrann beskrivning av hur man möter de kraven. Hur är det implementerat i vår miljö och vår verksamhet? Och så ska man identifiera och ange, har jag implementerat det här? Har jag planerat att implementera det här? Eller är det här kravet inte applicable? För så kan det ju vara, Thomas nämnde nyss. Det finns en del krav på wireless i 171. Har man inte wireless, ja, men då är inte det kravet tillämpligt. Men för varje krav där man säger det här är inte tillämpligt måste man ange en justification, alltså en förklaring till varför är kravet inte tillämpligt. Det måste accepteras av revisorn eller DOD för att det ska vara okej då. Det är inte säkert de håller med. Just fallet wireless eller inte är ju ganska enkelt, så det håller de förmodligen med om. Så tillvida att de inte hittar wireless-prylar i ditt system förstås, då kan du få problem. Plan to be implemented, det är här POAM:en kommer in, alltså plan of action och milestones. Här beskriver du hur
tänker du täppa till din kravavvikelse och när kommer du att vara klar med det? Så det här är systemsäkerhetsplanen, kritiskt dokument för nästa steg. Som är granskningen. Kort om granskningsmetodiken. Det här är ett 71 granskningsmetodik. Thomas nämnde att det finns två granskningsmetodiker till, en för nivå CMMC nivå 1 respektive 3. Den här för 171, den är knappt 100 sidor. Jag tycker den är väl värd att läsa för den innehåller mycket matnyttigt. Tittar man på CMMC nivå 3, då har man 430 sidor att tugga i sig. Det kan man göra, absolut. Det finns mycket diskussioner, det finns mycket exempel och sånt i den som är jättebra om man har den tiden då. I alla fall, tittar vi in i granskningsmetoden här så kan vi se att varje krav i 171 har ett antal definierade granskningsmål kopplat till sig. Det kan vara ett, det kan vara så många som ett 15-20-tal stycken. Alltså saker som revisorn ska titta efter för att avgöra om kravet är uppfyllt eller inte. Vidare så beskriver man att man kan använda tre olika metoder för att göra de här granskningarna. Man kan ha examen, alltså granskning, läsa dokument, leta dokument. Man kan intervjua människor eller grupper eller man kan utföra tester på olika sätt. Det kan vara pentester eller andra typer av tester. Helt enkelt gå in och titta i systemen och prova att konfigurera någonting och se vad som händer. Så det är tre typer av granskningsmetoder man kan använda. När jag själv gör min självskattning så kommer jag att göra den som en basic-nivå. Det finns, man ska sätta både granskningsdjup och omfattning i granskningen och det gör man i tre nivåer. Men självskattningsnivån det är basic-nivå. Det ger en låg assuransnivå för DOD. De andra nivåerna, sen focused och comprehensive. Det är egentligen ställer bara krav på hur mycket, hur djupt och hur hårt ska bevisen vara, ska bevisen grävas fram. Då. Det är någonting som revisorerna bestämmer när de gör sin granskningsplan. För krav 1 ska vi ha intervju, vi ska ha komprehensiv nivå på djup och vi ska ha komprehensiv nivå på omfattning. Så bygger man upp hela den granskningsplanen på det sättet. Då. Så fokus och komprehensiv, det är mycket speciellt komprehensiv. Men igen, det är någonting som en revisor sätter. Jag själv som företag, om jag ska göra en egen granskning, som jag sa innan, det är basic-nivå. Inte meningsfyllt för mig att göra en egen granskning på comprehensive eller fokusnivå. Därför att eftersom det är jag själv som gör det som leverantör så i deras ögon kommer en sån självskattning ändå bara ha en låg assurans. Jag kan givetvis göra det för att minska mina egna projektrisker. Det kan ju vara bra. Men jag har ingen större nytta av det så sett när jag kommer till själva certifieringen sen. Då. Ett exempel. Blir det förhoppningsvis kanske lite tydligare. Här har vi ett av kraven, 3.1.1, att begränsa obehörig åtkomst till system. Själva kravtexten ser ni upp i huvudet till höger i det blåa. Här finns det 6 stycken granskningsmålsättningar eller assessment objectives, saker och ting som ska verifieras antingen då genom att titta i dokumentation eller intervjua människor eller gå ut och testa. Är de här sakerna på plats? Är de implementerade eller är de inte implementerade? En sådan granskning kan få 2 utfall. Den kan vara satisfied, det vill säga att det är bevisat att kravet är uppfyllt genom att man har hittat de här granskningsmålsättningarna och man har hittat bevis som styrker det. Eller så blir det other than satisfied. Då kan det vara att ja, det finns ingenting. Det finns ingenting på plats överhuvudtaget. Eller så är 3 av 6 granskningsmål visade, de andra är inte det. Då blir det fortfarande other than satisfied. Är det other than satisfied, då är det ju fail på den kontrollen.
Tittar man totalt sett och när man gått igenom alla de här 110 så finns det ett krav som är ett randvillkor och det är kravet 3.12.4. Det som säger att man ska ha en SSP, en systemsäkerhetsplan. Har man inte det eller revisorn anser att ja, men den här systemsäkerhetsplanen den är inte tillräckligt bra. Då avbryter man revisionen direkt och säger att nej, men vi kan inte göra en bedömning, vi kan inte göra en revision för det finns inte tillräckligt med information för att göra det. Och det här är non-compliance mot IFRS klausul 7012. Så där tar det stopp direkt om man inte har en tillräckligt bra SSP på plats. Och som vi sa innan då, har du krav som du inte har mött så kan du fortfarande få en satisfied bedömning om du har en bra åtgärdsplan och den här bristen bedöms som tillfällig. Alltså inom rimlig tid kan du stänga kravavvikelsen med de åtgärderna du föreslår. Det är också en bedömningssak mellan dig och revisorn här. Och ytterst änden DOD, det jag föreslår, kommer det att räcka inom tillräcklig tid? Till exempel att stänga, att inte uppfylla krav 3.1.1, att begränsa systemomkomst till behöriga och individer. Har du inte det på plats och du säger att det tänker jag lösa med lösenord på 3 års perspektiv, kommer förmodligen inte att accepteras som en åtgärdsplan. Bedömer man att krav, om man kommer överens med DOD och assessorn om att ett krav inte är applicerbart, då kommer man i den här granskningen bedöma det som satisfied. För det hänger ihop sen med nästa steg som är poängräkningen, det här som då ska anges i SPRS. Hur kommer man fram till de här poängen då? Och som jag sagt innan då, 171 innehåller 110 krav. När man börjar en sån här granskning så utgår man från man har 110 poäng. Man kan tänka ett poäng per krav. Men riktigt så är det inte. För varje krav av de här 110 har ett definierat värde 5, 3 eller 1. Och uppfyller man inte de här kraven så får man då avdrag på motsvarande antal poäng. Så det här kravet vi tittar på nyss 3.1.1, det är värt 5 poäng. Uppfyller man inte 3.1.1, då kommer man alltså dra av 5 poäng från de poäng man har. Så har man 110 poäng, om man inte uppfyller 3.1.1, då blir man av med 5 poäng, så då har man 105 poäng kvar. Det här gör ju att teoretiskt så kan man ligga på så lite som minus 203 poäng. Det är inte jättebra, det är till och med ganska dåligt. Men då har man ju heller inte gjort någon SSP eller man har missat på SSP och då kan man inte sätta någon poäng för då fullföljer man inte granskningen. Det finns inte underlag för att göra det. Så att i praktiken så är väl det sämsta man kan ha 198. När man har gjort det här och man har gjort sin SSP, man har gjort sin granskning. Man vet var gapen finns, då är det dags att börja implementera åtgärder. Ja, såklart, man ska gå till ledningen och få resurserna också. Men det leker vi med tanke att man har fått dem. Då börjar man implementera. Då kommer man in i den här loopen med ett iterativt arbetssätt. Att implementera åtgärder, göra en bedömning, en verifiering. Mina åtgärder stänger de gapet. Prata med revisorn eller en sån här registrerad utövare, om man har hjälp med en sån, kommer det här att stänga kravet. Och iterera, loopa igenom det här tills du känner dig mogen och säker på att du har täckt alla kraven, för du ska upp till 110 poäng. På ett eller annat sätt, antingen genom att du har några POAMs kvar men du är säker på att de kommer hålla, eller du har icke applicerbara krav men du vet också då att det är okej, du kommer få godkänt på det. Har du någonting annat än 110 poäng så är det ingen idé att starta upp den formella delen av certifieringen. Använd inte den formella delen av certifieringen och revisorerna som ett sätt att jag kan ju alltid få hjälp med att bygga upp en handlingsplan. Det är inte ett bra sätt. Dels så har du de här 90 dagarna som Thomas pratade om. Det kommer dra ut på tiden och för varje gång du nyttjar revisorerna på det här sättet så kommer de med all sannolikhet bli grinigare och grinigare.
Så det kommer ta längre och längre tid förmodligen. Så det är inte en bra idé att nyttja revisorerna för att vi chansar. Och så får vi i alla fall lite bra automatning så vet vi vad vi behöver göra. Det är inte ett bra arbetssätt. Som Thomas var inne på pratar också om mognad. Även om just 171 inte innehåller så mycket mognad så gör ju CMMMC det. Men alldeles oavsett så en hel del av kraven handlar faktiskt om att det här ska göras i verkligheten. Det ska bevisas att det görs i verkligheten. Och behöver man sjösätta nya arbetssätt för att möta de här kraven, tänk på att det tar tid att operationalisera det. En burk eller en mjukvara kan man skruva in ganska fort, men att förändra hur folk gör och hur folk jobbar, det kommer ta tid. Så ha tålamod i den här fasen, jobba igenom tills du känner dig säker. Sen dra igång den formella delen av den. Då ska det förhoppningsvis vara hyggligt enkelt. Mm. Det var så långt vi hade tänkt att ta denna resa idag. Sen är det som sagt in i den formella certifieringsordningen. Exakt vad som händer där och inte händer där, ja, det är upp till er och er certifierade revisor att komma fram till. Thomas, om vi släpper det här nu då och försöker kasta oss in i någon form av kristallkula. Vad tror vi händer framåt? Vad är nästa steg då? Det rör ju på sig. Ja, det är precis som du säger. Det är mycket som händer och det är stora osäkerheter. Och man fick väl en liten... Det hickade väl till där när man började mäta och se att man kanske inte var så mogen som man var. Där av interimsreglerna. Så att vi får väl se. Vi har en tidplan idag som säger den 1/10/2025. Vi får se om den håller. Men jag vet också att det pågår diskussioner om just mognadsmodellen som sådant, även inom svenska myndigheter, lite grann i korridorerna pratas lite grann om man kanske skulle titta på en mognadsmodell. Vi har ju många interna standarder, framförallt mot försvarsindustrin, exempelvis KSF och krav för säkerhetsfunktioner. Ska man där börja titta på någon mognad eller vill man alla myndigheter och så vidare? Så att visst, det pågår en del diskussioner, ingenting offentligt eller publikt, mig vetligen, men jag vet att det pågår diskussioner. Så att det är väl inte helt omöjligt att säga om att det kommer något liknande längre fram även för oss i Sverige, kopplat mot svenska kontrakt. Jo, precis. Och sen vet vi att det börjar pratas om nästa version, CMMC version 2, och man börjar prata OT, Factory Networks, hur ska vi få in sådana saker, Operational Technologies-prylar i det här. Än så länge det mest fokus på IT-prylar. Men vi vet ju att när vi kommer ut i den typen av OT-system så finns det mycket, mycket värden och ganska stora riskexponeringar. Och då har ju bevisligen hänt saker där ute, så hur kommer det in? Mm. Det får vi väl se, det vet vi ju inte. Vi får ju se. Nej. Det är lite som du sa, stirra lite i kristallkulan här och fundera på vad som händer. Vet du att man även, som du nämnde under presentationen, att det här gäller ju då för federala myndigheter, FAR-regelverket. Och just nu då så är det kopplat primärt mot försvarsindustrin, men det finns ju även andra delar inom amerikanska myndigheterna som man säkerligen kommer att börja jobba med det här också mer och mer. Mm. Kraftindustrin och olika delar, myndigheter. Transportindustrin vet jag ligger tidigt ut och så att det kommer att sprida sig till all offentlig upphandling i USA på sikt. Mm. Även andra länder vet vi ju titta på det här med intresse, bland annat Australien. Länder som står USA nära på ett eller annat sätt har tydligt sagt att ja, men en CMMC-certifikat, det kommer att ha ett stort värde och betydelse för oss också. Så har man det, då är det bra. Så ja, det här är också intressant att se hur det sprider sig världen över sen. Det kommer nog det också på sikt. Absolut. Och om vi pratar om den amerikanska försvarsindustrin så är ju NATO en viktig spelare för dem. Och många är ju med i NATO. Så det brukar ju efter ett tag sprida sig inom NATO-sfären. Så att, och där finns ju många länder med. Så att det här kommer nog bli bredare och bredare. Det är vad jag tror. Så är det. Ska vi sluta spekulera och... lämna över till frågor, Emma. Har vi några sådana? Eller har allt varit kristallklart? Tack, Thomas och Magnus. Ja, jag har några frågor till er.
Och den första är, hur vet jag om jag har COI? Kan jag få hjälp att identifiera COI? Ja, Thomas, vad säger du? Vad säger jag? Ja, det var lite grann som jag var inne på. Det gäller ju att först och främst se över sina kontrakt. Det är nog där man ska börja. Det blir fort väldigt mycket juridik. Jag skulle absolut rekommendera att man tar hjälp av sina jurister om man är ett stort företag. Eller ta hjälp av någon professionell som på något sätt har jobbat med det här tidigare och börja jobba med att se var vi har COI, vilken typ av information. Sen är det ju lite detektivarbete och fundera på vad det är för typ av verksamhet. Har en utvecklingsverksamhet? Vad utvecklar jag? Utvecklar jag någonting? Är det programvara utvecklare? Är det någon form av mekanisk konstruktion? Är det ritningar det handlar om och hur hanterar jag det? Och som jag var inne lite grann och tulla på det här med att om jag har en kortsprodukt men jag gör en liten anpassning, jag kanske behöver möta ett nytt miljökrav som jag inte har formellt i min kortsprodukt men kunden kräver det. Ja, då blir ju den testen och resultatet av det och att man uppnår det blir ju COI. Så att det finns mycket att fundera på och en stark rekommendation är att man för sitt företag, för sin verksamhet faktiskt funderar över det här tidigt och även tar fram någon form av klassningsguide så att gemene man i en organisation kan förhålla sig till det och veta hur ska jag klassa informationen. Det är vårt starka tips. Tackar. Nästa fråga. Om man är underleverantör, kan man förvänta sig något stöd av sin kund, sin prime? Ja, så är det ju. Är jag underleverantör, då ska jag ska ju ha min dialog med min huvudleverantör. Huvudleverantören ska tala om för mig och ställa krav på mig att jag ska uppfylla de här kraven. Precis som huvudleverantören i sin tur gör gentemot det och det då. Det är det man menar med att kraven flödar neråt i hela leverantörskedjan. Så primen ska identifiera, du underleverantör, du hanterar COI, här har du det här ramverket, regelverket, det ska du uppfylla för den här informationen. Och det är ju så man jobbar genom kedjan här då. Så att det är ju, är underleverantör så är det ju prata med den du levererar till. Man kan ju säga som så att om jag vet med mig att jag är underleverantör och jag gör uppenbarligen någonting som är tekniskt eller på något sätt som man själv tycker eller tror sig veta bör vara COI, då ska man nog ta kontakt med, och man borde kanske till och med fått ett brev ifrån sin beställare som faktiskt säger att man har det. Och är man nu beställare eller om man nu är alltså man har ett underleverantör själv, då bör man då formulera ett snyggt brev och skicka till sina underleverantörer och förklara det här, vad som gäller. Så är det ju. Det är ju tydliga med att jag är underleverantör till någon. Ska inte ha en dialog med det och det. Jag ska ha min dialog med den jag levererar till. Absolut. Sen är det huvudleverantören som sköter om hela kedjan i interfacet mot DOD. Ja, hoppas det svarar lite grann på frågan. Tackar. Ja, och nästa fråga är, vi uppfyller idag ISO 27001 och hur mycket jobb blir CMMC för oss? Ja, vad säger du, Magnus? Ja, 25 säger jag. Nej, alltså det är en jättesvår fråga att svara på. En sak är säker, det är med all sannolikhet en hel del jobb. Som vi såg den bilden Thomas visade, så lite grann beroende på täckningen av en 27001-certifikat, vad som ingår i statement och vad applicability och så vidare, så kan ju såklart gapet vara större eller mindre. Men CMMC och 171 går längre och är tydligare och ställer mer långtgående, djupare krav skulle jag säga. Så att det kommer vara ett gap, men jättesvårt att säga hur stort. Det beror ju helt och hållet på. Ja, men precis. Men hemma, det är hemma inte valfritt, utan hela kravbilden gäller här, vare sig man vill eller inte. Ja. Tackar. Ja, det var de frågorna jag hade fått in. Och som ni har hört under detta webbinar så finns det ju en hel del att fundera på kring detta område.
om man har FCI eller FCI och om man blir berörd av interimsreglerna och CMMC. Och om man blir det, hur ska man börja med sitt arbete? Och Magnus och Thomas har ju gett oss en översiktlig bild här, och om ni har frågor och funderingar så är ni givetvis varmt välkomna att höra av er till oss. Och vi på Competech kan hjälpa till i arbetet hela vägen. Så hör hemskt gärna av er om ni vill bolla frågor med oss. Ni hittar oss även på competech.se. Och efter avslut idag så kommer vi skicka ut en länk med inspelning av detta webbinar. Och ni kommer även få de presentationer som Thomas och Magnus visat. Och ni kommer även få lite smått och gott. Det finns någon slide extra med lite förkortningar som Magnus nämnde som kan vara bra att ha. Och även en slide med lite bra länkar. Så med det så avslutar vi eftermiddagens webbinar och tackar så hemskt mycket för er att ni lyssnade. Ett stort tack från oss alla. Tack så mycket. Tack så mycket.